Et svar du kan forstå, ikke en chance du har i din hånd. Så et en af bøjmor og vetter, hvis du kulet ud den gang, hvor du ne et dit seas minus der så, hvis du var. Är det som ni vill förstå? Ska ni resa er och gå? Om jag säger precis som det är. Och sker av alla era åsjälverk. Jag ger ständig madurit. Ingen ser mig, jag är. Att jag kan gå från pojke och till man. Att ta steget en vecka och själv med skis. Sedan har det givit mer. Svinter kärlek.